Glöm inte att lägga på locket på kastrullen. Vad har det då med klimatpolitik att göra? Jo, många politiker påstår att det är dyrt och krångligt och besvärligt att lösa klimatfrågan. Men många åtgärder är billiga, till exempel att vi ska spara energi, inte bara tillföra ny. Och då är det en hel katalog man kan ta till. Allt ifrån att lägga på kastrulllocket till att spara energi inom industrin. Om Sverige ska nå sina klimatmål så måste utsläppen minska väldigt kraftigt de närmaste åren. Vi säger en del, men Sveriges utsläpp är så små så vi kan strunta i dem. Men det går inte. Tänk om alla människor, länder, städer resonerar likadant. Det skulle ingenting hända. Det är väldigt dyrt att göra någonting åt klimatkrisen i världen. Ja, det är det. Men det är ännu dyrare att låta bli. Utöver att klimatskadorna minskar så ger åtgärder mot klimatet stora vinster. Om vi släpper ut mindre i luften så blir den friskare att andas, vilket minskar antalet dödsfall och sjukdomar. Om vi går över till växtbaserad mat så blir vi friskare. Om vi lagrar kol i naturen så blir naturen friskare och rikare. Det handlar alltså egentligen mer om skördefördelning än bördefördelning. Det är alltså lönsamt att arbeta för en bra klimatpolitik, men det kräver en stor omställning. Politiska beslut över partigränserna, och därför är det så problematiskt att Sveriges partiledare, åtminstone vissa av dem, klär klimatpolitiken i säck och aska. Nu är det dags för politikerna att visa politiskt ledarskap, visa på fördelarna, att det är dyrare att låta bli att ändra klimatpolitiken.